Det ska bli jävligt intressant att åka på den här mässan nere i Gävle där. För det, allting är ju lokalproducerat. Så. För det är kött, fisk, kycklingbröd, vin, fisk. Allt är liksom lokalt producerat. Så. Och sen vet du, har jag hört det nu att de skulle ha björnkött av veterinärer där. Så då får man gå runt och smaka där överallt. Och ja, det kommer bli intressant. Och björn ska bli intressant att smaka det, för det har jag smakat för. Jag äter med ledsa på det där. Tyst. Håll käften. Nu är det en älgjävel som går över åsen här. Det är en älg. Nej, för fan. Det är en älgtjur. Det är en älgtjur. Här är han försvinner. Hörs hej betyder det där. Här är han då. Det är ju över 40 utställare redan nu och det kommer ramla på fler där. Det kommer bli fantastiskt roligt att gå på den här svenska smakersmässan. Tyst. Nu är det en björnjävel nere i skogsdungen här. Det var det jag trodde, vet du. Nu är det en björnhona med ungen inne i skogsdungen. Jag ska gå dit och försöka locka fram dem. Ja. Har ni sett björnfar? Det är roligt, de är starsk sina. Vet du, det där jävla. Och de blir så grinig. Speciellt björnhonen med de unga. Alltså, försöka locka fram den där så du får klappa lite grann där. Vilket tag hon har varit arslad. De har ruskat att det kom ungen. Flyger på mig i ryggen här. Och jag såg ju inte det för fan. Och så kommer morsan och hugger tag här i armen. Jävlar. Så fick jag tappa i fäste direkt. För då ungen satt sig fast i benen. Jävla björnarna var det vår. Fan är roligt. Men inte menar jag inte. Fan menar jag honom eller där. Men jag får bröta lite så här. Bara de är iväg i alla fall. Här är det. Vad fina björnar. Vad är det?